Hej och välkomna till kanalen Dieselinus igen! Ja, varför låter jag så glad då? Nej, det borde jag ju faktiskt inte göra. För att det här, mina vänner och ovänner och Brittan, är min John Deere 332 diesel. Och den har hittills till dagens datum varit ganska problemfri. Vi har haft några gånger på kanalen, vi har lagat lite på den. Vart efter, det har ju hänt lite saker när jag stått som jag har fixat off cam. Nu, mina vänner och ovänner, så gick den inte igång när jag skulle ha den. Och det här är ju en kabel, den sitter på den här brytan. Jag har ju glöd ju med en knapp så. Nu går pumpen, allting funkar. Jag tror vi har fel till glödningen, för om man nu håller och gör så här. Nej, ni ser, det glöder inte då heller. Jag vet inte riktigt vad som är felet. Jag har ju satt en solenoid här nere istället, så att har vi tur så är det bara knappen. Så för min tanke var att det är hög tid att klippa gräsmattan, och jag har ju dragit på det här för jag hatar att klippa gräs med tanke på mina allergier. Och sen så är det ju... Ja. Det var ju tråkigt. Men vi har ju John Deere grön, så vi kanske snyggar till den lite. Hur som helst, vi ska felsöka glödningen. Jag tror det är det som är fel, att den inte ville starta. För att när jag har kört in den och den var varm, då gick den igång. Nu är batteriet slut, men då gick den igång direkt. Så att jag tror att det är så enkelt så att det är något med glödningen. Jag tänkte vi startar kameran. Ni får följa med på felsökningen. Och för er som är intresserade av små traktorer, vilket har varit ganska stort intresse tidigare på den här, så är ju det här en sån här som har Janmar-diesel. Den har alltså en trecylindrig motor, ganska fin sak tycker jag. Den är ju... Jag tankar den i stort sett en gång om året. Jag har sett att det har börjat blivit lite... Oj, där är vi. Jag har sett att det har blivit lite ärg här. Och det är vanligt på dem. Generatorn är vanligt att den felar. Den har felat på den här med. Den har bränt upp fyra laddrelän. Nu är det ett annat laddrelä. Det gör att... laddningslampan lyser hela tiden. Och vad gör det då? Nej, det gör egentligen ingenting. För jag har satt en laddmätare. Nu kanske det blir upprepning för er som är gamla på kanalen. Här kan jag se, jag kan ladda telefonen här och bryta av den här, kunde jag också. Och sen så kan jag se ampären och volten. Och det här är ju någon sån här jättebillig wish-grej. Men den har varit ganska okej faktiskt ändå. Ja, den håller ändå sådär. Så där kan jag hålla koll. Och jag körde in den nu och då laddar den 14,4 volt konstant. Vilket jag tycker är bra. Vi har, jag vet inte om det var på en film, jo det tror jag det var. I höstas så satte jag igång den och då gjorde jag ordning allting, så att den är nyservad. Med oljer, bränslefilter, allting är nyservat på den. Så maskinellt så ska det inte vara någonting. Hydrostaten har inte gjort något i år. Förra året byttes ju, förra året byttes oljan och filtret där under. Det sitter ett filter uppe under där då. Men, jag tycker vi dyker in. Det här är ju ett system, ett relä här då, grejer. Och det här är till mina extra ljus som sitter här. Det är två vanliga backlampor till en jävla, jag vet inte om det kommer lastmaskin. Där skulle man egentligen ha haft LED. För att jag märker ju att det drar ju mycket soppa. Batteri menar jag. Så man gör så här nu och tänder på. Nu är ju batteriet asdåligt. Nu stannar ju pumpen till och med. Ja, ni ser. De där är bara för syns skull. Och ja, de var inte starkare förut. Och så lyser de. Och så lyser den här bak, ska jag göra. Samtidigt nu. Och det var ju för när jag hade den som snöröjare. Vilket den var jättebra till. Men grollen är ju smidigare för mig att ha som snöröjare. Vi mäter upp knappen. Det börjar vi med. För det kan vara så enkelt. Och då slipper vi ju dyka djupare i det. Jag är på bra humör idag. Jag har tagit en lång, lång skogspromenad i morse. Det gjorde mig gott både för själ och hälsa. Så nu tänkte jag att jag ska bara... Det här skulle vara jäkligt smidigt. Det här var inte alls så smidigt. Så ni ser det nu. Jag använder en sån här med lampa. En billig grej på nätet någonstans. Kina antagligen. Det är en väldigt, väldigt smidig grej. Tycker jag. Man behöver inte alltid se. En testlampa, det går att göra den själv. Jag hade egna, men den här var ju... Där ska vi nu få strömming här. Och det får vi ju inte. Så vi har nog alltså ett problem med den här knappen här. Och nej, ja, jag har ju... Ja, nu ser inte ni det kanske. Ser ni på panelen här nu när jag... Ser ni? Där är nog hela felet tror jag.
Och ja, jag har ju faktiskt satt en sån här solenoid till det här. Men de här knapparna, det här är ju köpt på, ja, ett känt varuhus, jag får inte säga vad det är. Men den är köpt där i alla fall, och de funkar ju typ aldrig. Vi ska se om vi har någon annan tryckknapp. Det går ju med vippa eller vad som helst, det är bara att man får inte glömma den på. Problemet jag hade var att glödstifterna brann upp hela tiden. Det visade sig att lampan slockna, men relät slockna inte, så de drog hela tiden. Alltså, relät drog hela tiden. Då skulle jag köpa ett nytt relä på John Deere. Det kostade kanske 4000 spänn i det där systemet. Och jag bara, nej, tack. Ungefär exakt samma, nu blir det storytime. Ungefär exakt samma som jag har gjort, kan man se det här? Det är dieselpumpen, nej det kan man inte se, men man kan gå runt och se det. Det sitter en solenoid till starten, och på den tiden när jag köpte den här, det är många år sedan nu, då fanns inte det här med billighetsgrejerna på Wish och Amazon. Så då fanns det inget alternativ, och då var det en stoppsolenoid på pumpen som var paj. Det var därför den inte startade med förra ägaren, och givetvis är den här också köpt trasig. Då satte jag en stoppvajer, så jag stoppar med en vajer så här istället. Annars så är det... Ja, också vajern hade jag låg. Det är någon vajer till någon värmereglar till en truck, tror jag egentligen. Men den funkar jättebra. Den är ju dragen i en loop så här, så den ligger fint. Ja, det har funkat i alla fall. Men nu ska vi leta efter en tryckknapp. Jag bryter det, va? Oj, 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 här finns det grejer. Den här är faktiskt senast loppisfynd. Visst var den vacker? Alltså, den här kan måste jag nästan köpa. Gör det du, sa han. Det går bra. Tempmätare, måste vi hålla. Nej, 8 grader var det lådan här. Ja, jag tror att det är varmare ute. Där har vi någon slags tryckknapp. Det blir inte så mycket last på den i och med att jag har en solenoid. Billigare variant solenoid i och för sig, men det har ju funkat hittills. Den är så här gammal, ser ni? Den är så här gammal grå. Den tycker jag är fin, den gillar jag. Jag tror att jag ville köra med den. Här har jag också en tryckknapp, va? Nej, det var en segertag. Ja, det finns som sagt lite knappar och lampor och grejer här om man vill. Här nere ligger också en modell av tryckknapp. Den där kanske är ännu bättre. Frågan är om vi har någon mutter på den. Eller om vi kan lösa det på något sätt. Här ligger det också tryckknapp. Alltså jag vet inte, men den där känns lite klen plast. Jag vet inte om de där är bättre, men de känns bättre med de gamla i alla fall. Jag ska kolla och jämföra vilken som passar i hålet. Nej, där ni. Vi får nog fylla upp lite. Här har vi det. Där sitter den. Det borde räcka med en stripe och sätta fast. Titta. De där skulle jag vilja göra rent lite också. Det löser vi. Nej, har den här gått sönder? Jaja. Ja, man kan köra ut dem inte innan. Det är smart. Så, måste ta mig ett avklippt stripe bara så här. Så tar jag lite kopparpasta. Och sen så lägger jag dit den bara. Lite grann så här. Det behöver inte vara några direkta mängder, men... Om man på någonting så gör du bättre än ingenting i alla fall. Och nu ska ju det här funka sen. Om vi nu lyckas få dit det här och knappen går. Då ska den glöda. Men jag skulle vilja sätta någon... Vi provar först. Titta. Ser ni? Alltså det är inte prickfritt. Det ska jag inte säga. Nej. Är att det är lite dålig kontakt på den här. Ja, kanske. Nej då, nu. Vi ska klämma åt dem där lite. Vi har ju ingen mutter till den så. Och det var ju inte samma mutter på något annat vi har heller. Så man brukar bara kunna göra så här och dra dit en stripe. Och så kuttar man den. Så. Och sen brukar man kunna gänga stripen när den är åtdragen. Jag vet inte om ni kan se mig överhuvudtaget. Jo, det gör den. Och så gängar man den. Så sitter det där. Så. Det vart bra här nu. Ja. Vi får se. Det funkar nu. Jag tror... Ni ska få komma loss. Jag tror faktiskt att det är något fel på den här solenoiden. För så där mycket last. Det märker vi om det funkar.
Ser ni? Men det kan också batteriladdan. För jag har batteriladdan på, för batteriet var helt dött, så det är inte säkert att vi kan rädda det. Då får vi byta det, men jag tror inte det. Det här är ju något här jula. Ni ser ju kabeldojorna här. Ser ni kabelskon här? Den där känns inte asfräsch heller. Den kanske vi också skulle behöva se över. Åh, mycket småpul vi hittar på med den här traktorn. Nej, det tar vi inte nu. Nu tycker jag att vi ska hänga dit. Aggregatet vore på sin plats. Och se så där går. Så vi ska hämta den där grejen där fram, vinkelväxeln. Och så ska vi se om den är okej att hänga dit. Här har vi den. Den sitter fram på traktorn. Det är lite hemmafixat här av någon. Det har funkat, men det där lagret är på gång. Det känner jag ju. Ja, det där var ju också ganska mycket på gång, kan jag säga. De är kapslade. Går det att ta sig in igen där? Jag tror. Jag vill prova och... De är inte glappa än så länge, men de där vet i fasiken. De där får vi nog återkomma till. Skulle inte vara fel att få i lite fläsk i de där. Nu är den borta. Den ni kan höra. Håller den uppe via en mikrofon. Ja, kanske. Den är inte jättebra. Det är ett vanligt rullager. Det går att slipa den de här om man vill. Och nita om banan. Den här är dock svetsad. Kan ni se det? Den är svetsad här. Det brukar de inte vara. Man kan köra vinkelslip. Det brukar inte bli bra. Jag tror att man får beställa kompletta remhjul den dagen. Men jag är inne på att vi ska försöka bända upp tätningen här. Och sen så få någon slags smörja bakom lagret. Den här mejseln, den har jag gjort till 123 mätarkluster att stoppa in. Det har visat sig att den är ett väldigt lyckat tätning och o-ringar också. Så vi bara provar och ser om vi kan känna oss ner här. Jag är inte jätterädd nu om det kommer igenom skit i det här lagret, för de här är jag gångna. Hade jag haft några nya, då skulle jag givetvis ha bytt dem. Men nu har jag inga nya, så att jag kan inte göra någonting just nu. Håll för ögonen. Jag tror att man har läsbriller på sig. Jaha. Gammeln. Titta, jag kan få ner. Vi ska ta fram en gåva från en tittare och så ska vi använda den. Stay tuned. Som har fakas en gång sa. Dam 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 daj. Nej. Dam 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 da. Klick klick. Den här har varit så bra. Fick den av en tittare faktiskt. Man bara kör ner den här och så får man i lite fläsk liksom. Och den här är ju lite som ett operationsverktyg. Du kan liksom, ja. Titta, nu är jag nere i lagret här under. Dock så är inte jag så bra i händerna, så jag har lite svårt för sån här fin mekanik. Där. Det kommer ju lite var som helst det här. Åh nej, det här kan jag kanske inte rekommendera någon att göra. Den är lite läckig. Jag har gjort rent den här sidan också, fast det har inte ni fått vara med på. Jag kanske förlänger lagret en sommar. Jag kan alltid hoppas. Riktigt bra den här grejen. Jag vet inte om man har gjort den själv eller om det är något han har köpt. Det gick det mycket fett. Mycket, men det blir ju några tag. Det läcker också lite som ni ser där. Det är inget jag har brytt mig så mycket om. Så, lite papper. Oh ja! Oh ja! Helt tyst! Och så stannar det direkt. Och det är bra, det ska gå lite tungt. Bra, då sätter vi dit det igen. Och så gör vi exakt samma sak på nästa. Här har Linus faktiskt varit förut. De här remhjulen är inte original. Här har jag gjort plastbussningar en gång i tiden. Men det är ett tag sedan. Kanske. Tvätta rent först bara. Jag är så himla fettig nu, så jag ska... Ja, jag lever på flera sätt, jag förstår. Men jag ska inte störa er nu med den fina kameran. Den här var ju... Den var lite kärvare, men den går fint och den hackar inte. Så att jag tänker prova så här.
Och det här fjäder, tjottaflöjterna. Nej, jag fick inte säga tjottaflöjt. Men de här fjädergrejerna och det har ju funkat. Jag tänker att vi gör som vi alltid gör. Funkar det så rör vi inte. Den är sliten och glapp den här lite grann. Man ställer ju fjäderspänningen här då. Och jag kör så länge det går. Ja, ni har varit handikappade. Ni bröt benet. Så att jag har limmat benet på er nu. Hoppas ni inte får för stor smärta av detta. Jo, det jag skulle komma till. Det var ju att om någon har en sån här traktor och har massa delar över, så är inte jag främmande för att kanske, ja, men vi kan hitta på något så att jag kan. Jag behöver ha lite delar till den, känner jag. Men jag skulle säga att vi är så pass klara så vi ska prova hänga dit aggregatet. Och jag måste hämta en ny tripod till er, ett nytt ben, för ni bröt och det var inte kul för er. Så att, det ska jag göra. Jag hoppas vi kan starta den så här och att batteriladdaren har laddat. Har den inte det så ska vi ju, får vi vänta lite till då. Men jag ska rota fram aggregatet, rota fram alla saker. Sen när vi har fått hit aggregatet så ska vi provstarta och se så det snurrar. Och när det har gjort det så kör vi in och så fixar vi lite på rosten där. Inget seriöst utan bara stålborst i vinkelslipen och så lite penselfärg. Så blir det lite roligare. Ja, snart är det ju gräsklippningstime alltså med den här. Kör det där inte. Han går väldigt fint i motorn. Väldigt fint. Ja, det här är en av de få grejerna jag verkligen tycker om som jag har. Så kan det gå när det kommer snälla besök. Fick besök av en kompis. Så, och det här aggregatet är tungt. Så han hjälpte mig och vi kastade under det här och hängde dit. Ja, kastade under var väldigt starkt sagt. Och så provar vi lite och det funkar kanonbra. Så att det var skönt att jag fick hjälp, för det är väldigt tungt. Vi har gjort ordningsspindlar och allting och det gick väldigt tyst och fint faktiskt. Så jag hoppas det håller. Hoppas våra lager vid smorde håller. Knappen och allting. Nu står den på laddning igen. Jag fick boosta igång den. När vi skulle starta den där ute, han och jag, då startade den faktiskt med glödning och allting. Men den var ju väldigt seg då. Så jag hoppas batteriet går att rädda. Vi ska slipa det här och sen får vi nog avrunda den här filmen. För sen har jag inte så mycket mer med den här att göra. Sen är den här ganska färdig för säsongen. Jag väljer nu att inte ha plåtarna på, mest för att jag kunna se remmen och få kunna spola av där hela tiden gräset eller blåsa den gräset. Jag tycker att det är synd när det blir så rostigt. Ja, vi slipar lite. Safety goggles. Lite halvtorkad färg, men det får duga. Det är i alla fall John Deere-grön. Vi kan ju hoppas att det kommer att fungera. Jag hoppas på det. De här penslarna är gula, jag vet inte vad de är köpta, men de är odugliga. De duger till det här. De är stenhårda, det är som borsta liksom. Jag försöker bara badda in grönfärgen i porerna. Klart man skulle kunna gjort, kört med epoxy och sådär, men nej. Jag har en gång i tiden slipat ner hela den här totalt plåtren. Det var nog bland de dummare grejerna jag har gjort. För att sedan behandla den med först epoxygrund och efter det så vart det ju grönt sån här. På pensel för att det skulle hålla länge. Jag skulle ha lämnat den på blästring och den var ju rostig så jag fick rostlagaren också. Men jag skulle ha lämnat den på blästring och fått hem en nyblästrad produkt. Ja, en nyblästrad plåta hade varit mycket bättre och spar tid. För det tog en jävla tid att hålla på med den här. Fint. Helt klart en tolkningsfråga. Ja, vi lägger bara på lite här. Jag torkade bara av lite lätt här och sen lägger vi på lite. Det är ju mest för att bromsa. Det är ju inte för att det ska vara snyggt. Där kan
Ja, då var vi klara. Då tänker ni, Linus, vad var det här för film? Jo, men det var en vlogg. Jag tänkte visa hur man hänger i ett aggregat, men det är inte så svårt. Det är bara några sprintar och grejer. Ni kan ju titta på filmen när det Britta svetsade på aggregatet. Så får ni se. Då förstår ni hur det fungerar. Jag tycker traktorn ser bra ut i övrigt. Jag hittar inga direkta fel. Jag hoppas på batteriet, att det löser sig. Jag hoppas knappen där kommer funka. Oklart solenoiden om den är bra eller dålig, det vet jag inte. Om solenoiderna hänger sig, då blir det tokigt. För då går ju last, ja. Det är någon dubbelverkande. Jag skulle ha en så enkel startsolenoid som bara ger då signal, liksom, kan man säga. Och batteriet håller på att laddas, som sagt. Vi gör ingenting åt batterikameran nu, för det är inget som kommer påverka funktionen. Vi får se om det blir, om det här fungerar. Funkar det här och det här är tätt, då struntar jag. Då kommer jag bara borsta av det och spruta på någon slags, ja, tunnflytande rostskydd eller korrosionsskydd där. Om det inte gör det, då får vi återkomma till det där. Jag vet inte varför det har blivit sådär, men det är väl aluminiumen. Kylvätskan ser bra ut, oljan ser bra ut, traktorn går kanon. Så nu är den redo för det här årets gräsbravader. Och så fick vi lite av rosten fixad. Det går ju att hålla på hur mycket som helst. Min dröm är att jag någon gång ska hitta en annan klippare. Ja, de är tyvärr lite för dyra än så länge för min plånbok. Men jag skulle vilja hitta en bättre klippare. Nej, den här är det bästa man kan ha. Men en annan klippare, så att jag kan renovera den här till nästan ett nyskick. Och sätta dit en lastare på den och leka. Ja, exakt så. Leka. Det skulle jag tycka var skitkul att bygga på hydraulik och sådär. Men inte nu bygga på hydraulik. Det finns två dubbelverkande redan. Men bygga på det. Jag vill inte göra det nu, för att förstöra hela gräsklippar-säsongsgrejen. Den är stor, men den är bra när jag har mycket gräs att klippa. Även om min far eller någon sån här, han har ganska mycket gräs, vill ha det hjälpt, så kör jag av det ganska fort med den här då. Vi får se hur den håller upp. Tack för att titta, hoppas du gillar det. Gillar du videon, så ser jag ju att du gillar den. Och prenumererar du, så blir jag också väldigt glad. Och om du inte prenumererar, så tycker du ska göra det. Man vet aldrig. Det här är som en historia som aldrig klarnar här på den här kanalen. Vi vet inte vad nästa film kan bli. Det kan bli en leksaksbil, det kan bli en lastbil. Man har ingen aning. Så häng med oss, så får du vara med på resan. Tack så mycket för denna gång, att ni ville vara med mig i garaget. Vi hörs och syns, hej då.